Undrar om hon får någon julklapp i år. Undrar vad det skulle kunna bli. Nej, hej på er! Välkomna tillbaka till MHFs och Trafikdags alldeles egna julkalender. Julen handlar ju mycket om kärlek och att man tar hand om varandra. Och att vi ska ha det bra. Ett sätt att ta hand om någon är att visa civilkurage och rädda liv genom att stoppa någon som sätter sig i bilen påverkad av alkohol eller droger. Tyvärr är det alldeles för många som står vid sidan om och tittar på utan att agera. Varje vecka dödas någon i trafiken och cirka 20 stycken skadas svårt på grund av rattfylleri. Vi på MHF, vi arrangerar varje år Trafiknykterhetens dag. Det gör vi tillsammans med bland annat bilprovningen, företag, körskolor och fler. En dag då vi uppmärksammar problemet med alkohol och droger i trafiken. Och den här dagen, då brukar vi också kora årets trafikhjälte. Där utmärkelsen går till någon som på ett förtjänstfullt sätt har agerat rätt för att rädda liv. Det är nu lite extra spännande att se vem som gömmer sig i dagens baklucka. Jag jobbar som vanligt och sent en eftermiddag så kommer det in en kund som jag expedierar och upptäcker att han är väldigt onykter. Och jag uppmärksammar att han sätter sig i en personbil och ska köra därifrån. Då går jag ut igen och ställer mig vid sidan om bilen på förarsidan och pratar med honom i lugn ton och säger att han inte är lämplig att köra, att han bör flytta på sig och ställa bilen. Och han skriker åt mig att jag flyttar på dig så får jag köra härifrån. Och när jag inte gör det så rullar han över min fot och låser fast mitt ben. Han kör ifrån platsen. Väjer undan oss och så kör han ifrån platsen. Han blir sedermera uppmärksammad och stoppad i en parkeringsficka på väg hem. Där polisen plockar honom. Katarina är helt underbar. Alltså, tänk att hon agerade trots stor fara för eget liv. Och fast att hon blev påkörd så lyckades hon stoppa den berusade föraren. Vet du någon som har agerat och visat civilkurage? Ja, då kan du redan nu nominera den personen till årets trafikhjälte nästa år. Och nu har vi kommit fram till dagens trafikfråga. Om fängelse finns med på straffskalan så har vem som helst under ett pågående brott eller på flyende fot rätt att gripa den person som begår brottet. Dagens fråga är... Vad kallas denna typ av gripande? Mm. Kan du svaret på den frågan, då tycker jag att du ska skynda dig och skicka in den tillsammans med kontaktuppgifter till win@mof.se. För, ja, om du gör det så har du möjlighet att vinna fina vinster. Och på julafton, då drar vi hela 25 stycken vinnare bland alla rätta svar. Vi har massa olika fina vinster och priser. Så man har möjlighet också att vinna lotter i lotteriet, en chans på 1000. Med möjlighet att vinna 100 000 kronor. Och då kan du faktiskt gå in och se lite mer på mof.se kring det här. Och är du med ända fram till jul varje dag, då har du ju faktiskt 24 chanser att vinna. Mm. Så lycka till nu. Och hej då!